Ja, jag står här med Thomas Eneroth. Trevligt att se dig här hos Sosse TV och jag hoppas att du har trevligt här på kongressen. Absolut, det är en höjda kongress. Dels är det alltid kul att samlas och dessutom var ju talet igår av Håkan väldigt inspirerande och det märker man. Folk är på ganska gott humör nu. Det känns som att en del rätar på ryggen och känner lite bättre magkänsla än vad man gjorde för några veckor sedan. Hur känner du nu att det var i nästa steg? Jag tror att det viktigaste nu är att dels fundera på hur vi politikutvecklar på ett strukturerat sätt. Det viktigaste när man har känt trygghet i vart, vilka vi är och vilka värderingar vi står för, det är att också fundera på nästa steg. Och redan i Håkans tal så aviseras ju både en utvärdering av pensionssystemet. Jag håller på med någonting som heter Arbetarrörelsens socialförsäkringskommission där vi ganska strukturerat går igenom hur vi ska jobba med socialförsäkringarna och trygghetssystemen framöver. Och så sker det på många politikområden framöver. Och det är ganska bra att göra en sån genomlysning ordentligt nu. Du är ju en del av riksdagsgruppen. Och hur har det här känts de senaste månaderna när inte allting har varit klart i partiet? Har det påverkat arbetet i riksdagsgruppen? Inte alls. Jo, självklart. Det har verkligen påverkat. Och det, även om liksom alla jobbar på så är det naturligtvis så att man berörs och det stör en hel del av att det varit oklart både i ledarfrågan och en del annat. Så att, det har väl inte varit våra allra bästa veckor. Å andra sidan så blir man ju inspirerad av att väldigt många i ett sånt läge ändå tar mycket egen initiativ. Och lite jävlar anamma och ställer interpellationer, drar fram politiska utspel. Och det är väl lite den känslan som nu sker vid den här kongressen, att bra, nu kan vi göra det i lite mer ordnade former också. Så att efter några veckors oreda så ska det nog bli lite ordning och reda nu. Det låter bra. Tack så mycket Thomas för att du kom hit. Ja, tack för det. Att det står skrivet att vi ska ha vår frihet, önskar många att det var någon annanstans. Att tänka på sig själv är väldigt vanligt idag. Även om du själv är stark så snälla glöm inte av att någon behöver ditt hjärta.